Ja, jävlar. Finalen. Här var man ju rätt nervös faktiskt. Jag var nervös för jag skulle slå tredje. Alltså planen var att, jag skulle slå nästa straff. Och det var ju så jävla lustigt för det blev, jag fattade ju inte när jag skulle slå heller. Så jag tog ju sats och sen så... Ja precis, så fick jag liksom gå tillbaka. Och så tänkte jag höger, finta med kroppsspråket, men så upp, vänstra. Och sen var det bara eufori. Jävligt kul. Det var ett bra minne. Det här firandet kommer man ju sent glömma om det här målet. Jag har bara sett den några gånger. Jag kollade på den mycket precis efter. Alltså när vi hade vunnit. Så typ så här, veckan efter kollade på den här straffen flera gånger. Det var länge sedan jag såg den nu. Det är en lycka och stolthet. Jag tänkte förra året var otroligt kul. Och alla gick ju in för att vinna. Och det gjorde vi. Så jag... bara glädje när jag ser tillbaka på det. Det är en obeskrivlig känsla faktiskt. Och jag vet att liksom, vi har kämpat så hårt i matchen och matcherna innan och det har varit varmt och det har varit jävligt. Men nu är det över och vi har vunnit. Ja. När jag kom till racket första gången, det var ju, var det 2 år sedan? Tror jag, ja. Fan, man fick ju direkt ett gott välkomnande. Kommer du ihåg det var på Ekeby bakom konstgräsplanen. På den här lilla sketna gräsåkern. Körde lite intern 7-man-match. Nej, det var skitkul. Visst, det var lite så här, ja, men mycket nytt. Alltid lite nervös att komma in i ett nytt lag. Men fan, alla var välkomna igen som... Alltså på ett jättebra sätt och man kände ju väldigt snabbt att fan... Ja men jag flyttade ju till Uppsala för att plugga. Flyttade från mitt kära Göteborg. Hamnade i en korridor där Anton Bobeck, vår kära, bodde. Och så fick han nys på att jag spelade fotboll. Och då... Och så frågar han på sitt vanliga sätt. Fan Albert, du ska inte med och spela med racket. Och då tänkte jag, jo, varför inte? Nej, men jag slogs direkt av gemenskapen i racket. Och sen dess kunde jag nog inte, det var svårt att släppa det. Man kom in direkt, man blev omfamnad. Min första match med racket, det var på Bagarmossen, CP. Det var väl länge sedan, 2,5 år sedan nu, om inte mer. Och då kom han till ett lag som inte hade vunnit en enda match på en hel höst, i hela serien. Så då, det var annat då. Men det är också kul att racket har ändå haft en resa från det till flera titlar nu. Vilket också är alltså, kul att få vara del av. Lite speciellt. När jag började spela i racket så... Då kände jag alla väldigt bra. Jag hade hängt runt racket ett par år och bara väntat på debuten. Till slut fick man chansen. Då var det bara att ta den. Och kom in i det ganska fort. Och då var det bara att ge 100% från början. Och det lönade sig kan man säga. Jag sitter här med diplomet Årets Rackare 2022. Det är någonting som betyder enormt mycket för mig. Det går inte en dag utan att jag... Titta på det här och känner mig stolt. Alltså att vinna igen hade betytt enormt mycket. Det hade betytt nästan mer. Alltså. En gång ingen gång som man brukar säga. Så ska jag sikta på en andra i rad. Och det skulle betyda mycket för föreningen att vinna 2 i rad och verkligen visa att vi har där uppe att göra. Nej, men att vinna är ju alltid målet, slutstationen, hållplatsen man vill stiga av på. Och jag menar, att vinna en gång, det kan vem som helst göra. Men att upprepa den bragden, det är något som betyder mycket och det är något som vi
i racket alltid strävar efter. Och historia, som vi alla vet, skrivs av vinnare. Det har varit jävligt kul alltså. Nu när man själv är med att få uppleva, men bara firandet efter allting. Grabbarna, nej, men det hade varit sjukt roligt att ta hem bucklan igen som regerande mästare. Det hade varit mäktigt. Vinnarmentaliteten är ju någonting som är enormt i racket, skulle jag säga. Vi alla är ju såklart spelar ju racket för att det är roligt, men det är kul att vinna, va? Och jag tror att alla delar den känslan. Och jag sa det när jag skrev på för 2 år sedan för racket, det var 1,5 år sedan. Så jag är inte här för att förlora, jag är här för att vinna titlar. Och det står jag fast vid än idag. Så racket är mycket mer än ett korpenlag. Alltså jämför vi med andra korpenlag som bara ses ibland och så lirar korpen på skoj, så tror jag att racket är mycket mer, alltså, bara det här mediateamet, det är som en stor familj. Alltså ett otroligt engagemang kring racket som jag tycker är otroligt kul, och det är därför det är så kul att få vara del av det och träffa alla runt racket och alla som har med det att göra. Alltså i racket finns ju vinnarmentaliteten liksom. Vi ska ju vinna så fort vi ställer upp i någonting. Så om vi inte vinner, då är det ett misslyckande och liksom, ja, men då betyder, nej, jag tror fan inte att alla förstår exakt vad det innebär att vinna. Jag tror det finns väl folk som förstår hur det är att vinna. Cristiano Ronaldo, Messi, ja, ett antal spelare och lag i världen. Men jag tror ingen riktigt förstår hur det är att vinna med ett lag som racket som tagit sig från de små arenorna i studentlivet i Uppsala till att bli något så här stort. Att spela i en final, det då känner man mycket stolthet att alla de här söndagarna på Sofia skolan och futsalmatcherna på Söder, och man spelar de matcherna för att spela sådana matcher. Final är någonting som man vill spela varje dag, och titlar är någonting man vill vinna varje dag. Jag tror inte riktigt på korpen nivå eller nästan på någon nivå, så tror jag inte riktigt folk fattar hur mycket engagemang och kärlek och också vinnarmentalitet det finns i det här laget. Att andra lag är så här, absolut, de vill vinna och de firar sina mål, fine, men alltså racket, vi har liksom 5-6 grabbar som står på sidlinjen, på linjen, på väg och på springa in varje gång, fyra glidtacklingar som det vore mål, och det är verkligen, alltså, det brinner och glöder när racket spelar fotboll. Det är stor inlevelse hela tiden, minsta lilla grej som sker på plan. Vinna National Cup nu, det krävs samma hårda arbete och samma den här glöden som vi pratar om, engagemanget. Precis. Först och främst att alla ger 110%. Det är liksom egentligen det enda som spelar en roll, för vi har riktigt bra gubbar på alla positioner. Vinna. Jag tror att det mycket är att vi bibehåller vår inställning, vår identitet, vår racket-persona. Vi måste fokusera varje match, och om vi börjar underskatta andra lagen, så då kommer det inte bli någon guld, för det är inte vilken turnering som helst där. Det är SM och det kräver fullt fokus. Att spela i en final är speciellt. Det är klart lite nervöst när man väl kliver in. Man har mycket stora förväntningar. Man vet att matchen betyder mycket, inte bara för en själv egentligen, utan för alla som kollar, alla som följer racket. Alla som är delaktiga, så det kanske är lite det som gör att vi gjort bra ifrån oss för något. Vi spelar inte bara för oss själva, utan vi spelar för så många mer som följer och gillar racket. Ja, men det är klart, när man var liten så drömde man om att kanske få spela på den stora scenen och vinna titlar. Men det är snarlikt att få spela National Cup, att spela i Prag, stora turneringar där, det skulle jag säga, det är så nära man kommer, och det är väldigt kul att få vara del av ett sånt här lag och faktiskt, ja, men vinna på den här nivån. Alltså, ska jag vara ärlig, så att National Cup fanns
när jag var barn. Det visste jag inte mycket om. Man drömde ju som många andra om att spela Champions League och allt sånt där. Och sen så insåg man kanske någonstans där senare i livet att nej, det finns andra turneringar man kommer spela. Och att då sen spela och faktiskt vinna National Cup förra året. Det tror jag, det hör nog till en av mina större fotbollsbedrifter ändå. Det var klart man gjorde, drömde om titlar när man var barn. Jag drömde om att spela på de stora läktarna, inför publiken, de stora matcherna, de som gällde någonting i de stora lagen. Sprang där på bakgården och föreställde sig att man var på Stamford Bridge eller Camp Nou eller vad fan det nu var. Tele 2. Ekebyvallen. Självklart. Nu är man på National Cup och Sheritops. Alltså det är inte fy skam det heller. I slutet av dagen är det roligare att vinna. Alltså oavsett vad någon säger.